Nu tar vi steget mot att ta ansvar för hela IoT-ekosystemet och det innebär att vi tar ansvar för allt ifrån sensorn, konnektiviteten till plattformen där data ska presenteras. Först ut Klimatpaket Mini. Det här paketet då består av en sensor som mäter temperatur och luftfuktighet. Och den skickar den informationen till en molnplattform där du får ett konto. Allt det här ingår i priset. På den här plattformen så kan du också anpassa utseendet, vilket innebär att du kan återförsälja den här lösningen vidare till dina kunder. Och de kan själva lägga in sin logga och anpassa efter sina färger. Lösningen är superenkel att installera. Den kopplar upp sig direkt via mobilnätet så man behöver inte tänka på wifi eller någonting sånt. Och den här levereras färdig konfigurerad. Så väl du har spänningssatt enheten så börjar den att skicka data direkt in i den här plattformen. Där kan du sätta upp olika typer av larm som du dessutom då kan få ut till din mobiltelefon så du kan övervaka olika saker i snudd på realtid. Vi vill göra det här smidigt och enkelt att komma igång med temperatur- och luftfuktighetsövervakning. Den här sensorn den är batteridriven vilket gör att du kan ladda upp den när batteriet börjar ta slut. Och det här är positivt för miljön att du inte behöver kasta batterier och stoppa i nya hela tiden utan att du faktiskt kan ladda upp dem. Men om du skulle vilja ha den spänningssatt kontinuerligt så är det inga problem för den har en inbyggd batteriladdare som kan vara kontinuerligt spänningssatt. Dessutom så finns det möjlighet att ansluta externa temperaturgivare och det här gör att du kan övervaka temperaturen i kylanläggningar eller i andra typer av miljöer där kylan eller värmen måste hålla sig under en viss nivå. Och det här bygger då på Dallas OneWire som har möjligheten att mäta ner till minus 50 upp till plus 125 grader. För mer information om det här som vi kallar Klimatpaket Mini så besöker du www.induo.com. Där kan du också chatta med vår kundtjänst. Om du hellre vill prata i telefon med oss så slå oss en signal på 08 659 4300. Ha det bra! Tack och hej!